Hej Anders, vet du vad? Jag besökte min mormor igår. I en äldreboende? Hur var det? Ja. Första gången jag gick till ett äldreboende. Jag var faktiskt lite nervös innan jag gick in. Jag förstår det. Hur kändes det när du kom dit? Det var ljust och lugnt där inne, med många blommor. Det låter trevligt. Var din mormor glad? Ja, hon blev jätteglad när hon såg mig. Hon satt tillsammans med sina vänner och fikade. Fikade ni också tillsammans? Ja, vi drack kaffe och åt kanelbullar. Kanelbullar. Det är ju så typiskt svenskt. Ja, det är det verkligen. Mormor älskar dem. Hur ofta brukar du besöka henne där? Jag hoppas kunna komma varje månad nu. Det är viktigt för henne att ha sällskap. Absolut. Många äldre känner sig ensamma. Personalen var väldigt snälla och hjälpsamma också. Det är bra när äldre får bra omsorg i Sverige. Ja, äldreboenden har ofta många aktiviteter. De spelade bingo och läste sagor högt igår. Vad roligt! Deltog din mormor i aktiviteterna? Ja, hon var med och spelade bingo. Vann hon något då? Hon vann faktiskt en chokladbit. Hon blev glad. Härligt. Tyckte du själv att det var trevligt där? Ja, mer än jag trodde faktiskt. Det är fint att se att hon har det bra där. Det känns tryggt, eller hur? Ja, verkligen. Det känns lugnande för hela familjen. Visste du att det finns över 2000 äldreboenden i Sverige? Nej, det visste jag inte. Det är verkligen många. Jag är glad att min mormor bor på ett så bra ställe. Hej! Är du sjuksköterskan som tar blodprov idag? Hej! Ja, det stämmer. Jag heter Erik. Vad heter du? Jag heter Anna. Jag är lite nervös faktiskt. Det är ingen fara, Anna. Många känner så. Hur lång tid tar det att ta blodprovet? Det går snabbt. Bara några minuter. Ska jag sitta här? Ja, gärna. Rulla upp ärmen, tack. Så här. Är det tillräckligt? Ja, perfekt. Jag tvättar din arm först. Sticker det mycket? Ja, det sticks lite. Men det går fort över. Okej, jag försöker slappna av. Bra. Titta gärna bort om du vill. Jag gör det. Hur många rör tar du? Bara 2 små rör idag. Vad kollar ni när ni tar blodprov? Vi tittar på till exempel blodvärde och socker. Blodvärde? Är det viktigt? Ja, det visar hur mycket järn du har i blodet. Intressant. Jag har aldrig tänkt på det. I Sverige får man ofta lämna blodprov på vårdcentralen. Ja, det känns tryggt att allt kollas upp.
Nu sticker jag. Känns det okej? Ja, det var inte så farligt faktiskt. Ja, bra. Nu är jag nästan klar. Jag sätter på ett plåster här. Tack så mycket. Hur länge ska jag ha plåstret? Ta bort det om en timme. Pressa lite först. Kommer jag få svar från läkaren sen? Ja. Läkaren hör av sig inom en vecka. Tack för hjälpen, Erik. Ha en fin dag. Tack själv, Anna. Ha en bra dag du också. Hej, Anna. Vad gör du? Varför packar du alla saker? Hej, Erik. Jag förbereder för en vidmässon imorgon. En vidmesson? Vad är det? Det är som en stor försäljning hemma. Man säljer gamla saker. Varför gör du det varje år? Det hjälper mig att få mer plats hemma. Och jag gillar ordning. Säljer du dina egna saker eller familjens också? Mest mina egna. Men ibland tar jag med barnens kläder också. Blir det inte svårt att sälja sina saker? Ibland är det lite svårt. Men jag tycker om känslan efteråt. Vad brukar folk vilja köpa? Gamla böcker, leksaker och porslin säljer alltid bra. Får du träffa många grannar då? Ja, många grannar kommer förbi. Det är väldigt socialt. Låter roligt! Får man pruta på priserna? Ja, ofta prutar folk lite. Det är vanligt på svenska loppisar. Jag visste inte att det var så vanligt i Sverige. Jo, speciellt på våren och sommaren. Många gillar loppisar. I Dalarna har folk stora vidmässom varje maj. Brukar du tjäna mycket pengar på försäljningen? Nej, det handlar mest om att göra sig av med saker. Vad gör du med saker när du inte säljer? Jag brukar skänka dem till second hand-butiker. Det är ju bra! Då kan någon annan använda dem. Precis. Det känns bättre än att slänga saker. Har du hittat något roligt själv på vidmässon? Ja! Förra året köpte jag en fin gammal vas för 20 kronor. Oj, det var billigt. Visar du mig vad du ska sälja nu? Ja, visst! Här har jag en brödrost, gamla böcker och lite porslin. Böckerna ser intressanta ut. Vad ska du ha för dem? Du kan få dem för 10 kronor styck om du vill. Kanske hittar jag något till min syster också. Ja, ta dig tid och titta runt. Hoppas du hittar något fint. Tack, Anna. Nu förstår jag varför du gillar vidmässon så mycket. Varsågod, Erik. Det är faktiskt riktigt roligt varje år. Titta, Erik. Vad är det där i lådan? Oj, jag tror det är en gammal kamera. Så spännande! Vems kan den ha varit? Kanske tillhörde den farmor eller farfar. Den ser väldigt gammal ut. Tror du den fungerar? Nej, jag vet inte. Ska vi försöka sätta på den? Ja, prova. Batteriet.
saknas nå, eller hur? Ja, det finns inget batteri här. Kommer du ihåg de gamla fotorna på mamma och pappa? Jaha, de hade massa svartvita bilder. Det var nog såna här kameror de använde. Precis. Den känns tung. Nästan som metall. Jag undrar om det finns film kvar i kameran. Och vi kan öppna och kolla försiktigt. Okej. Det finns faktiskt film här inne. Vad roligt! Kan man fortfarande framkalla sådan film? Jag tror det, men man måste gå till specialbutik. Det finns en fotobutik i Gamla stan, tror jag. Ska vi ta med filmen dit en dag och fråga? Ja, det hade varit kul. Tänk om det finns gamla bilder. Vi kanske kan se hur huset såg ut förr. Svenska kameror var ganska populära förr i tiden. Just det. Hasselblad. Det är ett känt svenskt märke. De användes till och med på månen. Wow, det visste jag inte. Sverige är verkligen speciellt. Ska vi försöka putsa kameran lite försiktigt? Ja, vi hittar en trasa och torkar av den. Titta på alla små knappar och hjul. Så fina detaljer. Tekniken var verkligen annorlunda då. Ja, nu tar man ju oftast bilder med mobilen. Det känns nästan magiskt att hålla i den där kameran. Jag hoppas vi kan ta vara på minnena i den. Det ska vi absolut försöka. Vilket fynd, Sara! Hej, Emma! Hur gick det att hyra ut huset i somras? Hej Jonas! Det gick faktiskt ganska bra. Familjen från Göteborg som bodde här var väldigt trevlig. Vad roligt att höra! Var det första gången du hyrde ut? Ja, det var första gången jag prövade det. Jag var lite nervös innan, men allt gick smidigt. Var de försiktiga med dina saker? Ja, de var väldigt respektfulla. De lämnade huset renare än när de kom. Imponerande! Fick du träffa dem? Ja, vi sågs snabbt innan de flyttade in. De gav mig till och med en chokladkaka från Göteborg. Så snällt. Fick du några problem med grannarna? Nej, grannarna tyckte det var kul med nya ansikten. Hur hittade du familjen som hyrde huset? Jag använde en svensk hemsida, Blocket Bostad. Det var lätt att lägga upp annonsen där. Wow, det visste jag inte. Hur lång tid hyrde du ut? Bara i 2 veckor. Men det räckte. Fick du lite semester själv då? Jag åkte till Malmö och bodde hos min syster. Det var skönt att komma bort ett tag. Det förstår jag. Var det svårt att förbereda huset? Nej, jag plockade bara undan personliga saker. Jag lämnade lite tips om bra kaféer i området. Vad omtänksamt. Svenskar gillar verkligen fika. Ja, fika är nästan som en ritual för oss.
Familjen skrev ett tackbrev och sa att de älskade bageriet här. Blir du sugen på att hyra ut igen? Kanske nästa sommar. Det var en bra erfarenhet. Jag kanske borde prova det också. Säg till om du vill ha tips, Jonas. Hej! Välkommen till Hyra bil. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej, jag behöver hyra en skåpbil för att flytta. Självklart! När vill du hyra bilen? Jag vill hyra bilen på lördag, helst på morgonen. Inga problem. Hur länge behöver du bilen? Jag behöver den hela dagen. Från 8 till 8. Okej, då bokar jag det. Var ska du flytta? Jag flyttar från Uppsala till Västerås. Vad roligt! Västerås är en fin stad. Ja, verkligen. Jag har fått nytt jobb där. Grattis till det nya jobbet! Hur många kartonger har du? Jag har ungefär 15 flyttlådor och några möbler. Då passar vår största skåpbil bäst för dig. Perfekt! Får jag köra den på vanligt körkort? Ja, B-körkort räcker för våra bilar. Vad bra! Ingår det GPS i bilen? Ja, GPS ingår alltid. Det kan vara praktiskt. Visste du att Sverige har mer än 10 000 flyttfirmor? Nej, det visste jag inte. Det är imponerande. Det är ett tecken på att folk ofta flyttar här. Hur mycket kostar det att hyra skåpbilen för en dag? Det kostar 900 kronor, inklusive försäkring. Vad är självrisken om något händer? Självrisken är 2 000 kronor vid eventuell skada. Okej. Behöver jag tanka bilen när jag lämnar tillbaka den? Ja, fyll tanken innan du lämnar tillbaka den. Kan jag boka bilen här direkt? Ja, jag behöver bara ditt körkort och personnummer. Här är mitt körkort. Vill du ha personnumret också? Ja, tack. Skriv det här på blanketten. Så, nu har jag fyllt i allt. Tack så mycket. Din bokning är nu klar. Tack för hjälpen. Jag ser fram emot flytten. Lycka till med flytten och ha en bra dag. Hej Anna! Varför finns det ingen tv här längre? Hej Erik. Jag bestämde mig för att ta bort den. Oj, är det sant? Saknar du inte att titta på nyheterna? Nej, faktiskt inte. Jag läser nyheter på mobilen istället. Vad fick dig att fatta det beslutet? Jag märkte att jag tittade på tv flera timmar varje dag. Det kändes slöseri med tid för mig. Ja, ibland glömmer man bort tiden framför tvn. Exakt. Jag ville ha mer tid för mina intressen. Vad gör du istället för att se på tv nu? Jag läser böcker, lyssnar på musik och ritar. Ibland går jag promenader i parken här i Malmö. Det låter härligt. Tittade du mycket på tv som barn? Ja.
Vi brukade se på Bamse på söndagsmorgonar. Det minns jag också. Svensk tv förändras mycket. Verkligen. Nu kan man streama allt på internet. Du saknar inte några favoritprogram då? Lite, men jag hittar dem ibland online. Hur reagerade dina vänner när du sa det här? Många blev förvånade och några blev inspirerade. Min syster vill också testa att leva utan tv nu. Tror du att du kommer vilja ha tv igen i framtiden? Jag tror faktiskt inte det. Jag mår bättre så här. Det är modigt. Jag funderar också på att minska på tv. Du kan prova några veckor. Det är spännande. I Sverige tittar folk på tv i snitt 2 timmar om dagen. Ja, det är mycket. Det finns så mycket annat att göra. Har du fått mer tid för dina vänner nu? Ja, och vi pratar mer nu när vi ses hemma. Det känns som att vi verkligen umgås på riktigt. Jag förstår vad du menar. Tack för att du delar med dig. Tack för att du lyssnar, Erik. Vill du ha kaffe? Gärna. Och kanske låna en av dina böcker också. Självklart. Jag kan rekommendera en bra roman. Hur gick det när du ordnade ditt första överraskningskalas? Det var faktiskt ganska nervöst. Jag vill inte bli avslöjad. Men vem var kalaset för? Det var för min vän Erik. Han fyllde 30 år. Wow, 30 är speciellt. Var det svårt att planera? Ja, lite. Jag behövde hjälp av hans sambo Anna. Fick han verkligen ingen aning? Nej, han misstänkte ingenting alls. Hur skaffade du gästerna dit utan att han märkte det? Vi sa att vi skulle träffas på ett café. Sen lurade Anna honom. Smart! Hade ni tårta och ballonger? Ja, vi köpte prinsesstårta. Det är hans favorit. Prinsesstårta är så gott. Dekorerade du rummet också? Självklart. Vi hade serpentiner och färgglada ljus. Var kalaset hemma hos er eller hos någon annan? Vi var faktiskt hemma hos Anna och Erik. Och vad hände när han kom in i rummet? Alla ropade "Överraskning!" Han blev verkligen chockad. Jag hade velat se hans ansikte just då. Det var så roligt. Han skrattade och tog massor av bilder. Spelade ni några lekar eller hade ni bara fika? Vi spelade frågesport om Erik. Det var kul. Bra idé. Lärde ni er något nytt om honom? Ja, han kan tydligen spela gitarr. Det visste inte alla. Det är roligt med såna överraskningar. Sjunger ni alltid Ja må han leva? Ja, vi sjöng såklart. Det är ju tradition i Sverige. Jag tycker om den sången. Det gör alla glada. Erik blev rörd. Han tackade alla flera gånger. Skulle du vilja ordna fler överraskningsfester?
Kanske. Men det är faktiskt ganska mycket jobb. Jag kan hjälpa dig nästa gång om du vill. Tack. Det vore toppen. Vi kanske kan överraska Sara nästa gång. Ja, jag vet att hon älskar fester. Och tårta också. Då blir det ännu roligare med teamwork. Nu blev jag sugen på prinsesstårta. Har du rester kvar? Tyvärr, allt tog slut direkt. Men vi kan baka en till någon gång. Oj, det är verkligen varmt idag, eller hur? Ja, jag orkar knappt göra någonting. Har du sett väderprognosen för veckan? Ja, det ska bli över 30 grader flera dagar. Vi borde nog hyra en luftkonditionering. Bra idé! Jag har hört att många gör det nu. Jag såg en annons på nätet tidigare idag. Var det dyrt att hyra en AC? Nej, faktiskt inte så farligt. Runt 300 kronor. Det kan vara värt det när det är så varmt. Ja, och vi behöver sova bättre om nätterna. Jag kunde inte sova alls i natt. Det var för varmt. Ja, men det kändes som en bastu i sovrummet. Vilket företag hyrde ut luftkonditioneringen? Det var sval sommar här i Stockholm. Ska vi ringa dem och fråga om det finns några kvar? Ja, det kan vi göra innan de tar slut. Många svenskar brukar inte ha AC hemma. Nej, det är ganska ovanligt. Men nu blir det populärare. Klimatet förändras. Somrarna blir varmare. Minns du förra årets värmebölja? Ja, då köpte vi bara en liten fläkt. Den hjälpte knappt, faktiskt. Nej, det blev mest bara ljud. AC är bättre. Jag kan kolla om de kan leverera redan imorgon. Ja, fråga det. Det vore perfekt. Kanske kan vi hyra en vecka och se hur det känns. Ja, och om det fungerar kan vi hyra längre. Bra. Vill du att jag ska boka nu? Ja, gör det. Det blir mysigare hemma då. Jag är glad att vi slipper svetta så mycket. Jag också. Det blir som på hotell, fast hemma. Hej Elik. Jag måste berätta något viktigt för dig. Hej Elin! Vad spännande. Vad är det? Jag har bestämt mig för att försöka adoptera ett barn. Oj, det är ett stort beslut. När började du tänka på det? Jag har tänkt på det länge, men nu känns det rätt. Hur känns det nu när du har bestämt dig? Jag är både nervös och glad. Det är mycket att ordna. Vad behöver man göra för att adoptera i Sverige? Först måste man gå en utbildning som heter föräldrautbildning. Sedan gör kommunen en utredning om mig. Låter som en lång process. Vet du hur länge det brukar ta? Det kan ta flera år innan allt är klart. Har du fått stöd från din familj? Ja, de är väldigt positiva. Särskilt mamma. Vad hoppas du mest på med adoptionen?
Jag hoppas kunna ge ett barn ett tryggt hem. Vet du om du vill adoptera från Sverige eller utomlands? Jag funderar på båda alternativen, men inget bestämt än. Det finns många som väntar på familj i båda länderna. Ja, och man måste vara tålmodig och öppen. Känner du någon annan som har adopterat? Min kusin Josefin adopterade från Colombia för 2 år sedan. Vad sa hon om processen? Hon sa att det var svårt ibland, men verkligen värt det. Du är så modig, Elin. Jag tror att du blir en bra mamma. Tack. Det betyder mycket att höra från dig. I Sverige måste man ofta göra en lämplighetsprövning. Vad innebär det? Socialtjänsten ser efter om man passar som förälder. Det är bra att allt granskas noggrant. För barnens skull. Ja, jag vill att allt ska ske rätt och tryggt. Vill du ha stöd under processen? Gärna. Det skulle vara skönt att prata med dig ibland. Självklart, Elin. Jag finns här för dig.